Tjena, Toel här. Jag är på väg till stan och ska träffa min kompis Janne som har bokat en provkörning av Tesla 3. Det kan vi inte missa. Tesla tillåter inte att man filmar under provkörningen, så tyvärr ingen film av själva provkörningen då, men några bilder i alla fall. Jag satt ganska bekväm där bak, måste jag säga. Nu sitter jag när jag liksom inte har någon att slåss med. Då sitter jag jättebra. 4 sitter man jättebra. 5 lite ansträngt. Du får ju spatiös känsla. Ja, precis. Det är bra med plats. I like. Och så bara den. Ingenting här. Det är ju alltså det är gigantiskt utrymme i en sån liten bil. I'm impressed. Vi har ju en hel luftspalt istället för enskilda luftventiler. Och här har vi då en fantastisk 3D-representation av hur luften strömmar. Och hur det här funkar är faktiskt så att du har ju den stora luftspalten där. Sen har du en liten här som när du ändrar i det du ser här på skärmen så kommer den här nedre att skicka luften på det sättet som du ser på skärmen här. Helt amazing. Me like it. Alltså jag sitter och bara är fascinerad över att känna hur luften ändrar sig när jag drar i. Ja, det är underbart. Ja, det här var wow. Nu borde jag alltså då, nu skickar jag den nästan rakt upp, då borde den vara, ja. Då blåser den mer. Då blåser det ganska mycket där, ja. Skickar vi den rakt fram. Ja, och då känner typ ingenting. Fascinerande. Det blir ganska tyst då på så sättet. Ja, och så i och med att du inte har en trång kanal du ska trycka mycket luft genom, utan du har hela den här breda, så behöver du ju kanske inte få samma velocitet på det, utan du kan lite mer jämnt fördela den. Fantastiskt roligt. Går den upp till 11 också på den här? Vi ska se hur långt vi kan gå. Nej, det var ingen spinal tap här, utan det är bara 10. Och det vet ju alla att 11 är ju mer än 10. Och sen ska vi se, det där är det. Ja, och det är på alla stolar har du.
Jag är ju så inkörd i just det här creep mode från när jag kör min automatbil. Ja. Att du släpper bromsen och då är du på gång. Så att jag kör lite grann på det sättet när det är så här stop and go traffic. Man bara släpper bromsen och lägger på den igen. Ja. Så jag upplevde det som väldigt positivt. Att den fanns. Ja, jag upplever det tvärtom och jag är inte van vid det. Jag tycker det är läskigt att bilen börjar rulla själv. Så jag har inte det aktiverat. Däremot så är jag ofta autopilot eller adaptiv farthållare på. Som gör att jag behöver inte köra, utan den sköter det själv när jag sitter i kö. Det är det som är fördelen med en Tesla och en elbil. Det är att man kan ställa in det precis som man själv önskar ha det. De anpassar sig, eller man kan konfigurera det specifikt som man tycker. Precis, den är inte låst i en specifik konfiguration, utan du har väldigt stor frihet att ställa in efter dina egna preferenser. Både i köregenskaperna, ratten, hur hårt den motorbromsar, sån här regenerator. Om man inte är van vid det så kan man ha det på low. Då slipper man överraskningsmoment när man släpper på gasen att den bara bromsar in jättesnabbt. Då. För det kände jag lite första gångerna, men det gick väldigt fort. Man anpassar sig väldigt fort. Ja. Det är lite som när du lånar någon annans bil. Det tar en liten stund, men sen så sitter det ganska fort. Och alla dessa inställningar är kopplade till en förarprofil. Ja, så man definierar förarprofil och så sparas det där. Ja. Och förarprofil kan man koppla också till, för en S och en X är det kopplat till nyckeln. Men för en 3 så kopplar man det till telefonen då. Just det. Så när man närmar sig bilen, så där man närmar sig bilen så känner bilen igen vilken förare det är och ställer in sig specifikt för den föraren. Kom igen nu, han ska ha stolen där och ratten där. Och just precis, så det är supersmidigt. Man slipper all det här, du vet att man kommer in och fixar med fåtöljen och allting. Som när man i vanliga fall när frun har haft Mercedesen och jag hoppar in och tror att okej, hon är något kortare kan man säga. Det är där bara va? Ja, det är det. Det som är roligt med Tesla-bilar. Oj, det finns inget där. Nej. Jo. Det finns utrymme för väskor och sådär. Åker och handlar så kan man lägga ut seriöst? Ja. Självklart. Och det är en stor fördel säkerhetsmässigt. Och skulle man hamna i en olycka så kommer hela den här fronten på bilen agera som stöddämpare och mosa ihop sig. Som att förarkompartimentet är väldigt starkt och fronten är mjukt och rumpan är mjuk då. Så det mosas och tar emot stötet då. Påshållare så hänger du handtaget i påsen där. Ja, det är smart. Inbyggt. Och här är typ det enda du behöver göra i serviceväg. Det är att fylla på spolarvätska. Den är honeycomb-rutor där, ja. Precis, den gör förstärkning och håller väldigt bra samtidigt som den kan kruppas ihop vid olycka. Just det. Skynda er och stäng luckan. Nej, då börjar de fundera på vad vi gör. Det är djup. Det kan man lugnt Man får konstatera. plats. Det är inte jättehögt, men man får plats mycket djup i det. På den här bilen är den typ 1-koppling. Check it out. Här har du jättehålet. Jättebra för så här maffiabossar och sånt som behöver göra sig av med folk. De kan bara lägga ner dem här. Det är ju bra. Väldigt enkelt att accessa. Tjopp. Det blir ju sportbil direkt när man ser en röd. Den passar bra på den storleken också. Intrycket efter provkörningen är att bilen är väldigt lätt manövrerad och bekväm. Mindre förstås än bästen, min ex. Men vi satt 3 personer där bak och det var ganska bra. Den är mycket enklare också i många sammanhang. Minimalist. Hela framsidan utan instrumentpaneler,
Väldigt effektiv faktiskt. Man klarar sig väldigt fint med bara den här mittskärmen. Man får titta lite på sidan, men det kändes inte främmande på något sätt. Tror jag, man vänjer sig väldigt fort. Och jag skulle till och med tro att om ett par år så kommer alla dessa instrumentpaneler och knappar kännas väldigt gammaldags. Lite som att titta på en äldre mobiltelefon med knappar. Så vad är det här för någonting, tycker ungdomarna nu ungefär. På en X, när dörrar är automatiska, så lär man sig ganska snabbt att inte röra någonting. Man trycker på en knapp och så öppnas dörren och stängs själv. Medan på 3:an så får man göra det manuellt. Men det känns som ergonomi var väldigt god. Man tryckte på knappen där bak till exempel. Så tryckte man på knappen och bara knuffade med armbågen. Och det kändes ganska naturligt väldigt snabbt. Även om det var nytt. Även på utsidan. Man tar med tummen, trycker, så ploppar handtaget ut. Så man bara drar i den. Så här trycka, dra ut. Det var också annorlunda. Men när man väl gjort ett par gånger väldigt naturligt. Jag tror det blir riktigt bra det här. Hela bilen känns komfortabelt och väldigt ljust. Allt det här med glastaket, det blir väldigt trevligt. Modell 3 Long Range som finns att beställa idag kan köra ungefär 50 mil. Och så finns modell 3 prestanda modell också. Kör ungefär 45 mil. Förbrukar mer energi. Och normal range som kommer att komma kanske nästa år. Kommer att köra ungefär 35 mil. På 35 mil det är det jag får ut av min Tesla X. Riktigt bra bil, riktigt trevligt, fantastiskt. Tack att jag fick hänga med. Ha det bra. Hej då.